handlar kaffe så ska vi kolla vad som händer i Fia Hackers hem. Fia Hacker. Det är jag som är Fia Baby Hacker. Mitt största intresse är att skälla på kladdiga barn. Och speciellt om det handlar om smör på bordet och skidbackar i osten. Det är min största mardröm. Ja. Därför har jag skrivit en låt om vad jag gillar och vad jag inte gillar. Så, assistenten. Position. Vad det jag inte gillar och vad jag verkligen gillar. Position. Jag håller med.